great things happen on the Polar Express. When we get there, we'll scream. Yeah! We'll arrive with a bang, bang, bang! Laughing away! It's a choo-choo and a stunning view that rivals all the best. But you won't ever see it advertised. It's a simple fact, we stay on track, though sometimes we digress. But that can only happen on the Polar Express. That's the sound of her breathing. Lights are gleaming far across the snow. You're not dreaming. May I present the North Pole? If it's penguins you expect to view, you surely haven't guessed. They all live down at the other end. With a little luck, we'll be on time. There's no need to stress, because that's the way things happen on the Polar Express. That's the sound of a singing. Check my manifest. Cause that's the way things happen on the Polar Express. Ask about it. It's the Danish way to rock your summer. Vi rykker sammen mod nye valg. It's the Danish way to rock. Dum da dum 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 da dum. Jeg sagde lumper 2 meter. Danish way to rock. Anna, hvad har du givet glad i, Anna? Hvad er du? Hvad ved du, vi nåede det, der vi lærer, vi ikke givet det? Det er ikke det, hvor Nej, det kunne du samle det, kan jeg ikke? Nej, det kunne du kunne lade bare lige. Okej, det hälsar vi fram. Välkomna till Sri Lanka och Colombo där den lokala tiden är 6 på kvällen. Det är av säkerhetsskäl vi ber att ni förblir sittande med era säkerhetsbälten fastspända samt att ni håller våra övergångar och vår mittgång fria från allt handbagage till dess att kaptenen har släckt skylten med säkerhetsbältsvåren och flygplanet har markerat. Till er småbarnsföräldrar som förestår upp er till en babyflyttväst och ett litet bälte så får vi be att ni lägger dem väl synligt på stolen innan ni kliver av. Det gäller även era passagerare som har lånat kuddar och filtar här ombord. Återstår inte mycket mer för oss i den översättningen tillsammans med kapten Helmut Schmidt att tacka så mycket för oss. Vi tycker att det är mycket trevligt att få flyga i den sista delen av er resa hit. Och vi hoppas att ni får en riktigt trevlig semester här nere.
det så? Lankansk juletræ. Mobiltelefonen måste vara avstängda under hela flygningen.
flight mode samt övriga elektronisk utrustning som MP3 och förvarande. Vi har kissat i världens.